Jag tror inte att ens partner kommer gå och säga alltså jag kollade på värsta porrvideon igår, tjejen hade fett stora tuttar, värsta rumpan. Du borde ha så. Det där är toxic. Hej och välkomna till Tänk till Talkshow. Jag heter Alexander och idag ska vi då svara på era frågor och problem kring att vara toxic. Med mig för att prata om det här har jag vår grymma panel. Det är alltså våra tittare som har skickat in frågor på Instagram. Och jag vill först och främst tacka er för så många grymma frågor. Panelen, är ni redo? Vi är redo. Så redo. Vi är redo. Min killkompis är kär i mig och även fast jag inte är det tillbaka så vill jag att han ska fortsätta vara det. Är det toxic? Nej. Nej! Åh nej! Vilka vill börja? Jag vill börja. Vi vill börja. Nej, men alltså, uppmärksamheten! Ja, vad kul! Alltså, det är så här, jag är inte toxic. Jag tycker bara det är lite roligt. Det är underhållande. Nej, hon är inte toxic. Det är så här... Okej, åklagarsidan, vad säger ni? Alltså, det är definitionen av toxic. Alltså, det är så här, personen, den vill ha dig. Den vill ha dig och du är så här, du får inte mig, men jag vill att du ska fortsätta vilja ha mig. Så, alltså, det är så här, om det är din vän, varför gör du så mot den? Förstår ni vad jag menar? Jag gör ingenting. Vad jag säger? Ja, men jag gör ingenting. Om man väljer att vara kär i mig, var kär i mig. Förstår du? Jag kommer inte säga till dig sluta vara kär i mig. Men alltså, att inte göra något, inte det också ett aktivt val? Nej. Alltså, jag lever mitt liv. Jag är bara precis samma människa som innan du träffade mig och efter du träffade mig. Om du väljer att vara kär i mig, var kär i mig. Förstår du? Det är bara cute. Förstår du? Like, du måste tänka på den andra personen också, för det är din vän som vi... Ja, som vi var inne på innan, jag kan inte kontrollera hans känslor. Jag kan inte bara gå in och bara, du får inte vara kär i mig. Förstår du? Vad ska jag säga? Men alltså, grejen i frågan så står det att personen vill att det ska fortsätta. Ja. Jag tycker det är toxic. Jag tycker inte det borde fortsätta. Jag tycker personen borde säga till jag har inga känslor för dig, så lite calm down. Men om personen inte vill calm down så är det liksom inget fel att den är kär i den. Har någon här gjort något sånt? Ja, alltså jag har gjort så. Du har gjort det? Ja, det finns en kille i min skola som jag tror är lite kär i mig. För han har sagt att man ska gå och hångla, whatever. Och jag säger typ alltid så här, man säger inte nej, men man är typ så här, oh my god, alltså jag känner mig så attackerad. Förstår du? Men det är ändå cute. Jag tycker faktiskt, men det som vi är inne på också är att man kan vilja att det ska fortsätta. Det betyder att jag kommer go out of my way och typ så här, nu ska jag flirta med dig. Förstår du? Jag lever bara. Jag förstår vad du menar. Men att vilja att den fortsätter gilla en, det är det som är toxic. Förstår ni vad jag menar? Ja. Så även om den mår dåligt, man vill att den ska fortsätta vara... Jag tror inte att mår dåligt. Jag tror att alla jag mår bra av att du ger mig uppmärksamhet. Alltså, jag hade inte velat att du skulle sluta, men om du vill sluta så gör det grej. Molly, vad säger du? Har du varit med om det här? Till viss grad. Jag är lite i mitten. När det går till den grad att personen, jag märker att den mår dåligt av att jag inte gillar den tillbaka. Den tycker om mig på riktigt. Och du är orsaken till det? Liksom. Ja, där kommer inte jag leka med dens känslor och liksom vara en flörtig person. Men när det handlar om liksom, när man märker att någon kanske har crushat på mig. Det är så här, okej, jag kanske inte aldrig har kollat åt ditt håll, men idag gör jag det. Alltså bara för lite spänning typ. Jag tycker att det är jättetoxic att man inte ska göra det så. Men at the same time, om personen fortfarande, personen den har känslor för dig, som Molly sa, man ska inte stoppa den liksom. Den får jättegärna ha känslor, men man borde inte fortsätta leda den till något som inte ens kommer hända. Det tycker jag är fel. Om du vill att något ska hända, men bara inte hela vägen till en relation, då tycker jag du måste använda kommunikation och berätta det här till personen. Att så här, jag är inte intresserad av att gå hela vägen med dig, men vi skulle kunna göra annat. Helt ärligt, jag kan fortfarande inte förstå den här känslan att det är mysigt att liksom någon har en crush på dig. Va? Kolla, tänk du veta så här, okej, någon tycker att jag är attraktiv. Alltså jag skulle känna mig som Kylie Jenner och gå ner med människan och vet, alltså du är kär med. Alltså, speciellt när det är en person som du aldrig har pratat med. Den har alltså blivit kär i dig bara för att du har gått förbi den. Förstår du? Alltså jag känner mig som Beyoncé. Nej, det är över Beyoncé. Förstår du? Man känner sig jättehet. Jag tror så här, alla människor, vi är lite narcissister. Man kan sitta och säga det är toxic, men i slutändan om man säger till dig jag är kär i dig, då blir det så okej, vet du vad, tack så mycket. Jag tror alla gillar att känna sig attraktiva. Det är klart toxic om du, för att du gillar känslan så pass mycket, du låter det gå till gränser som inte det borde gå till från början. Jag försöker komma in i min partners hemliga bildmapp på datan. Toxic? Yes, sir. Ja, nej, ja. Och då är du ensam här alltså? Ja, nej men alltså vadå? Vi tillsammans, du borde inte ha någonting att dölja alls. Om jag vill kolla på dina bilder liksom, alltså tänk om jag vill bara se, vad har du? Alltså tänk om du har typ en jättegod pastabild som jag vill fotografera på min Instagram. Fast det är inte det du letar. Men det är en hemlig bild, va? Det är en hemlig bild, va? Alltså för det första, ingenting är hemligt, vi är tillsammans. Då ska alla kort vara på bordet, tycker jag. Och hallå, det var en bild, det är inte värsta grejen. Ja, men nu är det du som försöker ta dig in. Kan du inte fråga han om han har några
sexiga pastabilder liksom. Men men tänk om jag skäms. Tänk om jag är blyg. Jag är fett blyg människa. Ja, men man ska inte gå in på andras privata saker. Ja, men jag tycker inte det är toxic. Det är inte toxic. Vad säger ni? Jag kan hålla med lite honom. Jag tycker inte det är toxic, men at the same time jag tycker att det är toxic. Hur menar du? Jag skulle aldrig i mitt hela liv gå in i någon annans privata bilder och liksom kolla igenom allting. För jag tycker det är fel. Men sen som man säger, när man är tillsammans så är man ju en människa. Så det finns ju inga hemligheter om man ska kunna dela allting. Men sen var det ju det... Jag tycker så här, bara för att man är tillsammans behöver man inte liksom allt som tillhör mig tillhöra dig. Och jag behöver inte dela med mig av allt jag går igenom eller alla bilder jag har. Man har fortfarande privacy. Precis, och sen bilden kan vara innan relationen ens var en tanke liksom. Så det kan vara både, alltså det kan vara för din skull. Alltså jag vill inte att du ska bli sårad liksom. Sen varför den personen har kvar bilden, ingen aning. Men alltså så här, som Molly sa nu, det är något personligt och jag är inte redo att dela med mig av det här liksom. Alltså inte för att vara sån, men jag tycker det är mer toxic att dölja någonting för sin partner. Är det alltid fel att liksom, ha lite hemligheter i din relation? Ja. Absolut inte. Tänk om jag har en bild på liksom mina fötter som jag kanske inte vill att du ska se. Det är privat. Jag kanske har foteksem. Okej, jag kanske inte, det är inte alltid fel. Men så här, om det så här, du har gjort någonting som är jättedåligt, som du vet jag ska bli fett ledsen av, och du håller det hemligt, då är det fel. Men såklart, om du inte vill berätta för mig att du kanske gjorde någonting igår, like none of my business. Men om det är någonting som du vet att jag bör veta, then girl, you gotta tell me. Men jag tycker i en relation man ska vara väldigt öppen. Jag tycker man ska vara väldigt öppen och man ska säga alla sina saker. Men sen tycker jag också att man borde ha ett privatliv, som Molly sa. Ett förhållande kan bli mycket starkare när personer har varsitt privatliv. Du sa nyss att de ska vara en människa. Ja, men det är ju båda två. Jag håller ju med dig och jag håller med henne också. Det är ju en svår fråga. Jag är typ ihop, alltså är officiellt, med en kille som är homofob och jag är pansexuell. Gillar han som fan, är jag toxic? Nej. Jag tycker inte det är toxic, för obviously du kan inte kontrollera om du är kär. Om du känner någon som homofob, okej. Men grejen är den, kommer du tillåta att han går runt och säger att eller bögar, whatever, är mindre värda? Nej, då är du toxic. För då liksom du supportar hans beteende. Men om du är så här, vet du vad, jag tycker inte om sättet du är på, för jag är själv en del av the HBTQ-community. Ändra på dina åsikter. Det där, like, du försöker i alla fall aktivt ändra på hans åsikter. Om du bara sitter och säger, vet du vad, jag är kär, du vet precis vad du vill, then you're a toxic girl. Jag håller med. Det är en annan sak ifall att hon bara tycker om honom. Det är känslor. Man kan inte göra något åt känslor liksom. Det är inte toxic mot en själv liksom, typ. Jo, jag tänkte lite på det. Jag är ju en person som verkligen liksom står för att man ska ta hand om sig själv och att man ska älska sig själv. Så egentligen så handlar det ju om, den här personen kommer ju må riktigt, riktigt dåligt om partnern är homofob. Så det kommer bara vara en toxic relationship mot sig själv. Liksom. För att inflika på det du sa, alltså så här, hon är kär i en kille som är olärd. För jag tänker att då har inte man lärt sig så mycket om homosexuella och allt det där. Om hon går in och du är så här, men vet du vad, jag vill lära dig om vad det är att vara homosexuell. Och det är därför vi är som vi är och hit och dit och kanske blir som, vet du vad, jag hörde, låt mig ändra på mina åsikter. Då är inte hon toxic, då är hon i alla fall någonting positivt hon gör, eller? Men jag tror att man inte kan ändra på någon som är en homofob. Jag tror det. Kan man inte ändra på en homofob? Jag önskar att man kunde ändra på någon som är homofob. Men jag tror det är riktigt svårt att göra det. För det har väldigt många bakomliggande orsaker varför man är det. Så jag tror inte man kan ändra på det. Jag vet för ett fact att man kan ändra på någon som är homofob baserat på mina föräldrar. Som då också var homofober. Tills de sa, men vet du vad, nu när jag ser dig i första hand och hur du alltid har varit, jag börjar fatta lite mer. Så jag tror alltid att man är bara olärd och man måste lära sig. Nej, jag tror det går, men det är svårt. Om man går in i relationer med syfte att man vill försöka lära den här personen och så här, få den att förstå, då är det inte toxic alls. För då har du, alltså, både du gör det du vill för du gillar den här personen och samtidigt du skadar inte dig själv eller alltså, låter den här personen fortsätta skada någon annan genom att vara homofob. Är jag toxic som inte gillar att min partner tittar på porr? Ja, det är toxic. Ja, nej. Jag tror inte jag förstod frågan. Du har en partner som tittar på porr. Du tycker inte om det. Är du toxic för det? Den tittar alltså för sig själv liksom. Om jag vill inte att han ska titta på det. Du vill inte att han ska titta om det? Alltså titta på det? Alltså exakt. Du vill... Förstår du? Han kollar på porr. Du vill inte alltså kolla på porr. Är du toxic då? För du säger till honom, du får inte kolla på porr. Hade frågan varit... frågan, du vill inte, det är en sak. Men om du säger det till personen, alltså så här, det är toxic tycker jag. Vadå? Att jag säger, du får inte kolla på det? Ja, exakt. Då är jag toxic. Ja, men det är din åsikt. Låt mig vara liksom. Jag tycker inte det är bra att han kollar på porr alls. Och jag skulle sagt till honom,
Nej, du får inte titta på det. Och jag tycker inte jag är toxic om jag säger så till honom. Men jag tycker så här, att onanera är så normalt. Alla onanerar. Alltså så här, låt mig ha kul för mig själv. Så här, jag har gjort det här sedan jag kanske var 13 år gammal, whatever. Och om jag vill göra det i vårt förhållande, jag är inte otrogen. Alltså jag rör mig själv. Liksom hellre det än att han går runt och har sex med någon annan människa. Du kan inte säga att han kan och inte kan göra. You know? Yeah. Börja runka eller pulla själv. Alltså jag tycker så här, det beror också lite på anledningen. Det finns ju också, jag tänkte den spontana anledningen som jag tror de flesta tänker på är att man inte vill låta sin partner kolla på porr för att det stör en att man ser andra personer nakna och njuta och ha sex. Det är det som man bara vill ha med sin partner. Man vill inte att sin partner ska kolla på andra och njuta. Men sen så finns det en anledning om jag inte skulle vilja att min partner kollar på porr för att jag inte stödjer porrindustrin. För att det är en fucked up industri. Men jag tror att inte det var det som vi kanske syftar på här. När man syftar på att man inte vill att sin partner ska kolla på andra, där kan jag inte alls hålla med de som tycker att liksom det är fel att kolla på porr. För att jag vet själv att när jag kollar på porr så är porr och kärlek är två helt olika saker. 100%. Jag håller så med. Jag tycker, som jag sa innan, du ska inte hålla på och begränsa mig och säga till mig vad jag ska göra. Så här, du ger förslag. Och sen, som du sa, att industrin är riktigt dålig eller det är unhealthy och det är därför du vill göra mig till en bättre människa. 100%. Men om det är för att du stör dig och jag klarar inte av att du håller på så här och du kan ta upp det. Det är liksom min grej. Det är det vi snackade om privacy innan. Det är vad jag gör. Och sen det är så sjukt normalt att onanera och sen det har blivit en av verktygen man använder nu liksom. Och det är en sak att öppna konversationen. Så här tycker jag, så här ser jag på det. Vi kanske kompromissar eller tycker olika. Och det är en helt annan sak att säga till min partner, du får inte. Jag berättar för dig vad du ska göra. Det här är min åsikt, så ska du tycka. Det där är toxic. Alltså inte okej. Jag tror inte att ens partner kommer gå och säga alltså jag kollade på värsta porrvideon igår. Tjejerna hade fett stora tuttar, värsta rumpan. Du borde ha så. Det där är toxic. Yeah. Men om jag kollar i min egna privattid, like girl. Jag brukar ha mobilskärmen uppåt under dejt. Så han kan se mina Tinder-notiser och bli svartsjuk. Är jag toxic? Okej. Jag tycker det är lite cute. Jag tycker inte det är så Men är det rättfärdigad attention? Liksom. jag tycker det är oskyldigt. Så jag tänker, om du gör det för att du vet att andra personer, din partner eller vem det nu kan vara, kan se att du har andra som du pratar med, då det är toxic 100%. Obviously, men jag tycker inte det är dåligt som du säger. Alltså såhär, ja, det är toxic, jag kommer inte säga att det inte är toxic. Men så här, man vill också visa såhär, alltså jag är efterfrågad. Om inte du skulle vilja ha mig. Det finns A, B och C som kommer vilja ha mig. Du är inte viktig. Jag tänkte mer en första dejt. Det är en annan sak om vi har sagt att vi tycker om varandra och då att jag ska liksom göra dig avundsjuk. Då är det toxic. Men jag tycker så här att lägga mobilen uppåt på en första dejt för man vill vara lite så här bete dig rätt liksom. Jag har andra. Jag håller med där. Det är sant. Om det är typ första dejten, då går det bra tycker jag. Man kan visa lite att man också är lite efterfrågad. Men sen om man gör det efter flera dejter och efter så här att man var går gränsen? Men jag tror gränsen går när man har haft upp den väldigt länge och typ ska visa helt tiden och gå runt och prata om att man har olika Tinder, alltså matcher och sånt där. Då tycker jag att det är lite överdrivet. Om man helt enkelt ska ta upp det. Nu var det här första dejten. Hur långt in i förhållandet får man fortfarande ha datingappar och sånt? När man har blivit ett par så tycker jag att det är överdrivet att gå runt med Tinder i fickan och sånt. Om man inte har öppen relation då. Alltså, Och jag tycker det kanske har lite med att göra om man tindrar eller om appen bara ligger och skräpar liksom. Men är det två olika grejer? Ja, såklart. Jag kan ha appen och inte bry mig om den och jag kan ha appen och ha ett game. Precis. Och det är där det blir farligt. Om min partner hade Tinder och vi var tillsammans och den bara låg där, red flag, direkt. Ja, jag håller I could never. Det där är toxic. Men varför? För att det är en app som du avvisar lite andra människor med när vi är ett förhållande. Varför? Vadå, är inte jag till? Men det kanske bara ligger där och skräpar. Ja, That's a alltså, red jag har flag. varit där. Jag har inte orkat rensa luren. Men jag är liksom, jag tindrar inte But med you folk. better rensa rum tillsammans med mig. Nej, jag tycker det är jättefel. Jag skulle ha hellre att min partner skulle radera appen än att ta kvar den och skräpa. Jag tycker det är jätteonödigt. Och det är ju en red flag skulle jag ha sagt. Ja, jag förstår. Appen ska vara borta från ditt huvud. Att du ska inte veta vad Tinder är. Frågar min kille vilka kändisar han tycker är snygga. Sen blir jag ledsen och irriterad när han säger vilka. Oh my god! Är det toxic? Okej, alltså det är hela tiden uppdelat alltså. Shit. Jag kanske var nyfiken i början och sa, men vet du vad?
vem är dina kändiscrush? Men sen i efterhand kanske blir det men vet du vad, ingen av dem ser ut som mig till exempel. Och nu är jag avundsjuk, nu är jag arg. Men det var du som öppnade dörren när du ställde Jag frågan. vet, men ibland kanske man gör saker som man inte tänker för innan. För mig i alla fall, för det har hänt mig en gång. Jag frågade mitt ex så här, men hallå, vilka typ av människor gillar du? Han sa alla som inte ser ut som mig. Och då sa jag, vad är grejen? Varför är du med mig? Vilka sa han då? Han sa typ James Charles är snygg, men ser jag ut som James Charles? Och då bara så men du brukar jag prata med dig, gå till James Charles. Jag säger så här, om du inte vill höra svaret, fråga inte frågan. Men också, frågan bara kommer upp och då säger de ju sina exempel och jag tycker det är lite fel att man känner sig lite offended. Jag tycker det är lite fel. Eller ljug, säg bara du är min crush. Ja, är det så svårt? Man kan alltid ljuga. Det finns alltid fina vita lögner. Min ideal type, alla de ser ju helt annorlunda ut om vad jag egentligen kommer få. Förstår ni vad jag menar? Men det är liksom min smak, det är någonting jag gillar. Då kommer jag, om min kille nu frågar mig, vad gillar du för typer av killar? Då kommer jag ju ta fram de här och de liknar inte honom alls överhuvudtaget. Och då om han ska bli lite sur över det så tycker jag det är fel, för det är ju han som frågade mig. Han får brösta svaret om han frågar det. Alltså. Men sen i slutet av dagen, jag valde ju den här killen tillsammans med för att jag gillar honom och hans personlighet. Skulle det vara skillnad om de började se kändisar som ser ut som jag? Ja, men herregud. Då är det en komplimang. Det är så, vad tycker du att jag ser ut som henne? Alltså, jag tycker inte själva frågan är toxic. Alltså, jag skulle lätt kunna fråga min partner bara för att jag tycker det är kul. Frågar man frågan när man nästan vet redan innan att jag kommer bli irriterad. Det är det där som är toxic. Jag förstår inte vad man vill komma fram till, för jag vet många som gör det här. Det är som att de liksom vill såra sig själva. Nej, men som vi var inne på tidigare, man kan inte gå till sina känslor. Vi säger att jag frågar frågor och jag kommer inte veta om jag kommer bli sur efter det jag frågar den här frågan. För som sagt, vi är människor, vi kan inte bara säga men nu ska jag vara glad. Så om jag bara råkar bli ledsen, alltså vadå, är jag toxic då? Frågan kommer tillbaka, det är inte på en gång. Jag tycker så här, det är en sak att bli ledsen och irriterad. Man känner känslor liksom. Det är inget man kan hantera. Men när man låter det gå ut över ens partner, det är där jag tycker det blir fel och det är det som bildar en toxic relation. Nej, jag tycker det är hälsosamt att uttrycka sina känslor. But that's just me. Jag kan trycka ner mig själv för att min partner ska säga emot och ge mig uppmärksamhet. Är jag toxic? Yes. Yes. Ja. Får det ändra sig? Ja. Det gillar han. Jag tänkte med så här, för jag tycker vi använder ordet toxic för loosely. Du är inte toxic, du är osäker. Gå till en psykolog och jobba på det där. Men du är inte toxic. Du måste bara, jobba på dig själv. Helt ärligt. Alltså han sa det jävligt bra. Alltså, för det allt handlar om definitionen på orden du använder. För jag tänker, som jag sa innan, det är så här, om du sårar en person på något sätt och du är medveten om det, då är det toxic. Men samtidigt så här, som du säger, då man är osäker på sig själv. Om man seriöst är osäker på sig själv, man säger inte det för att man är någon psykopat, jag vet inte vad. Men om man seriöst är osäker på sig själv och man säger så här, då det är ett personal trait liksom. Ja, man söker bekräftelse. Exakt. Om min kille sa till mig någon gång, du är fett fin, men du säger bara så. Alltså, man vill bara låtsas, men gud, jag är inte alls fin. Bara för så här, save it with your chest. Yeah. Jag tänker så här att det har jättemycket med osäkerhet att göra, som ni har nämnt. Men jag tror att där det blir toxic, alltså jag tror att vi alla har våra osäkerheter och är osäkra. Men det är när det går ut, när man lägger sin bekräftelse i någon annans händer och måste bli bekräftad av någon annan, och i det här fallet sin partner, så blir det är där man blir liksom toxic mot sig själv. Jag tror ingen mår bra av att behöva bli bekräftad av någon annan. Jag vill inte att min kille ska bli vän med mina tjejkompisar. Är det toxic? Du sa nej. Nej, det är inte toxic. Det är inte toxic? Nej. Varför? För att jag vill jättegärna ha min kille för mig själv. Jag vill inte att han ska veta vem jag är. Alltså, han ska ju veta vem jag är vän med och sånt där. Men jag vill inte att han ska gå runt och bli vänner med dem. För jag tycker inte att jag har dem... Alltså, varför inte? Förstår ni? Lite inte på dina vänner. Vänner alltså, bara? jag litar på mina vänner och så. Men jag tror inte de skulle passa in med att vara vän med honom. Förstår ni vad jag menar? Vad är anledningen till att den här personen inte vill? Alltså, är det för att mina vänner är fett skumma? Eller handlar det om att jag inte vill att han ska känna någon attraktion till dem? Eller liksom se dem på ett sätt som han har sett på mig? Det är där det blir fett toxic. Det är inte bara liksom toxic för en själv. Alltså, relationen kommer ni liksom inte kunna umgås med andra i er relation, för att ni så, liksom, det handlar om tillit. Det krävs för att en relation ska funka och för att man ska kunna ha kul tillsammans. Dina vänner, det är ändå ditt socialliv. Och
sociala liv, om du inte kan dela med dig om det till din partner, då är liksom, det är lite dubbelmoral. Alltså om du ska dela med dem allt, men du kan inte dela med dem allt för jag tycker... Det är sant, det är sant det du säger. Om så här, min kille kan vara med mina vänner och så här, fett kul, men blir inte bästa vän med dem, förstår du? Och så länge mina vänner vet om vi var vänner först. Om det här skulle gå i slut, du har min sida. Men så här, om vi är vänner, vi kan gå... Hur gör man där då? Det är en osagt regel. Du vet bara. Förstår du? Du vet bara, du var kompis med mig först. Om du blir vän med han efter, we're gonna have a problem. Period. Är det alltid så det händer? Eller? Ja. Det där är komplicerat. Det där är fett komplicerat. Det där är flera och alla tycker så olika om det där. Och det handlar om hur nära man är, hur man träffades, hur nära var ni när jag träffade din vän. Alltså allt det där är fan svårt. Nej, men jag säger inte bråka med honom, men jag säger bara, jag vill att vi ska träffa. Om vi skulle göra slut, God forbid, då vill inte att du ska träffa mitt ex. Nej. Och så här, nu ska vi ta en öl, fett kul. Nej, det händer inte. Nej, jag hatar det. Jag tycker det är hemskt. Du är ingen riktig vän om du gör det. Period. Alltså, du är falsk. Jag vill att min framtida kille ska ha samma tro som jag. Är jag toxic? Nej, nej. Okej. Molly, vill du börja? Jag tycker väl inte att det har riktigt med toxic att göra. Religion, det har väl lite mer med liksom ens kultur och ens uppväxt att göra. Det tycker inte jag är liksom, som toxic betyder giftigt eller behöver inte vara liksom ohälsosamt. Jag tycker det är sjukt begränsande. Ja, exakt. För du kollar så här, som vi sa innan, man kan inte bestämma vem man gillar. Men nu har du bestämt vem du gillar. Eller så här, det kan inte vara de här personerna. För det får bara vara den som tror på samma sak som mig. Liksom. Och det tycker jag är toxic. Alltså, både mot dig själv och personen du gillar. För du vet aldrig vad ni kunde vara. Och sen nu kan det aldrig vara bara för du har sagt så här, vi kan inte vara tillsammans bara för du tror inte på samma sak som mig. Jag är jätterädd att jag blir kär i någon som inte är från samma religion som jag. För jag är en öppen person. Liksom. Jag tänker inte jag ska bli tillsammans med någon som är muslim. Jag tänker inte så. Liksom, jag tror att man kan bli kär i vem som helst. Så jag är livrädd att jag blir kär i någon som inte är från samma tro. Alltså, varför rädslan? För jag är rädd på att personen inte kan byta religion. För att egentligen är det inom islam är det ju att personen måste byta religion. Om du ska gifta sig med mig, då måste vi ha samma religion. Och jag tycker också det är fel att personen ska byta religion bara på grund av mig. Jag tycker religion ska vara en personlig grej. Alltså det ska vara någonting mellan dig och guden du tror på då. Jag tycker inte människan har någonting med det att göra. Alltså om du vill vara tillsammans, det är också bara min åsikt då, såklart. Men om du vill gifta dig med någon som inte har samma tro som dig, alltså vem fan bryr sig? Alltså förstår du? Det är fortfarande inte mellan, alltså förstår du, om han går till helvetet eller vad fan han kommer gå till på tanke på din religion. That's on him, förstår du? Men låt er uppleva jorden tillsammans. Det är väl ändå det går ut på. Men ja, alltså jag är inte heller religiös, så det är lätt för mig att liksom så här, ja, men vad spelar religion för roll? Det liksom, men sen så tycker jag inte heller att om en person har en viss religion och den vill vara liksom med någon som har samma religion och tror på samma sak, då känner jag att det inte är skadligt, det är inte ohälsosamt. Jag vill att min kille ska visa upp mig mer bland folk så att det syns att vi är tillsammans. Är det toxic? Molly? Jag sa hon likadan. Alltså. Du är långsam varje gång. Alltså. För dig, vad jag tycker inte det är toxic. För det är så här, om jag vill att folk ska veta du är en exclusive relationship. Förstår du? Jag är din. Förstår du? Show me off. Det är inte värsta grejen. Nej, jag tycker inte toxic alls. Det finns ingenting som är toxic. Jag vill gå ut med dig, vi ska gå på fika, vi ska göra whatever. Om du inte vill, that's toxic. Varför skäms du med mig? Ja, men det är så här, om jag vill att du ska visa upp mig för att ingen ska röra dig. Det är toxic. Eller ingen ska röra mig. För att jag ska veta redan att du inte kommer låta någon röra dig. Men när det är så här, jag vill bara att de ska se hur snygga vi är tillsammans och vi är power couple. Då är det så här, låt oss. Jag tycker det är väldigt viktigt att man går ut och visar vem man är tillsammans med och liksom show off. För jag älskar det. Alltså jag älskar verkligen att någon tar ut mig och säger det här är min tjej, liksom presenterar mig framför allihopa. Jag vill visa, det här är min kille. Det är ett sätt att bete sig på. Så här, jag presenterar dig, alltså det är det första jag gör när jag kommer in i ett rum. Kolla, allihopa där är min guzz liksom. Alltså hon är skönaste. Ni ska bara veta liksom. Det är en sak, men om du konstant vill att han ska lägga upp det eller så, nu gjorde vi den här roliga grejen så här, kan du inte posta det så här, så att alla får se. Varför ska jag posta det? Det är ju vår grej så här. Det är inte världens grej. Det där har blivit en stor grej. Men det har blivit så stor grej. Det här med att, liksom, att man ska lägga upp och folk ska se. Det är så här, vem bryr sig? Alltså vi har vår grej. Folk behöver inte se det. Men jo, folk behöver se det. Förlåt. Men alltså, jag vill att folk ska kolla på oss och bara så, oh my gosh, jag är fett ledsen att jag är singel. Alltså, jag vill att du ska vara ledsen när du kollar på min story. Förstår du? För alla, varför är vi tillsammans? Ska vi bara, Men at the same time, det där är lite toxic. At the same time, jag tycker allting i alla fall ska vara privat. Alltså när jag skaffar mig en kille och allt det här, jag kommer göra allting privat. Även om jag vill att han ska gå runt och visa mig det här är min tjej liksom. Jag vill ju det.
Men jag kommer hålla det privat. Jag kommer inte lägga ut det på mina sociala medier. Så ja, folk kommer veta att vi är tillsammans. Men jag kommer hålla det low key. Liksom. Folk kommer veta. Och jag har också varit i en relation när en kille så här, han är så här down low gay, han är inte ute totalt och jag ska vara till hemlighet. Girl, I'm not gonna do that. Förstår du? Jag har jobbat så här långt och kommit så här långt för att du ska pull me back och jag ska vara till hemlighet. It's not gonna happen. So you know what? Jag kommer visa upp oss och kommer rida där the door. Och där avslutar vi. Fett nice diskussion. Jag vill bara påminna er som lyssnar att vara ett toxic förhållande kan vara väldigt allvarligt och skapa stora problem. Kontroll och våld är inte okej i ett förhållande och ska inte accepteras. Om du känner att du är i en sån situation så finns hjälp att få. Vi länkar här nere i beskrivningen. Och jag vill bara passa på att tacka från djupet av mitt hjärta för allt engagemang, alla kommentarer och alla underbara gäster som har varit med i vår talkshow. Det här är en av de sista avsnitten på ett tag och det har varit en ära att få göra det här tillsammans med er. Tack så mycket. Ha det bra. Hej då.